Igår gick växelkursen på en bitcoin för första gången över 4000 dollar. Och det kanske inte säger dig så mycket, men så här. 2011 så skrev jag en artikel om bitcoin. Inte den första, men en av de första längre som jag skrev om bitcoin. Och i anslutning till den så var det en massa människor som hörde av sig och sa så här, men ska jag investera i bitcoin eller inte? Och jag sa att, ja men okej, om du har 1000 kronor över som du... Vem har 1000 kronor över? Men om du har 1000 kronor som du känner att du kan avvara och investera i ett lärande och i en potentiellt spännande utveckling, så investera dem i bitcoin. Och då stod bitcoinen i 4 kronor. Det betyder att de som 2011 följde mitt råd och köpte bitcoin för 1000 kronor blev miljonärer igår. För värdet har ju ökat 1000 gånger. För då stod den i 4 dollar. 4 dollar då 2011, 4000 dollar igår 2017. Och det är en ganska häftig utveckling. Jag ska återkomma till det. Men det intressanta här är bitcoin som sådant. Eller rättare sagt, det är bitcoin bygger på, som kallas för blockkedjan. Och bitcoin är både en valuta och ett monetärt system, och det bygger på en teknik som kallas för blockchain, eller blockkedjan på svenska. Som i princip handlar om en distribuerad ledger, alltså en logg på transaktioner. Det kan vara ekonomiska transaktioner, det kan vara helt andra transaktioner. Det viktiga är att den här loggen, den är helt distribuerad och den är omöjlig egentligen att förfalska. Alltså det kan inte, direkt om det uppstår något fel, om någon till exempel försöker göra en dubbelbetalning, så kommer det här systemet att varna för det och se till att den transaktionen inte godkänns. Vi kommer säkert få anledning att prata mer om blockkedjan. Det är ganska tekniskt komplext. Men det viktiga här är att vad du egentligen gör, det är att du plockar bort mellanhänderna. Du behöver inte längre en bank som kan godkänna transaktionen och säga att ja, A har flyttat över pengarna till kontot så att B kan konstatera att de finns där. Och vi behöver inte, ska man säga, de här instituten och organisationerna som ska validera och garantera att transaktionerna sker på ett riktigt sätt. Det här hanterar tekniken istället. Och det här skapar ju förutsättningar för helt andra sorters transaktioner. De blir billigare, kostnaden för själva transaktionen sjunker ner till närmast noll. Och det finns en massa sådana här intressanta aspekter av den här ekonomin. Av det här monetära systemet. Och blockchain, eller förlåt, bitcoin är ju bara en av kryptovalutorna som finns nu. Och om man tittar på utvecklingen för de här valutorna så har det varit väldigt mycket upp och ner. Och det är tidigt skede fortfarande, kan man säga. Och det är många braskande rubriker och sådär. Men det jag vill att du ska ta med dig av den här lilla berättelsen om från 4 dollar till 4000 dollar, det är två saker. Det ena, det är att när man är lite nyfiken på en teknik och en utveckling som sker, så finns det ett stort värde i att man försöker få lite skin in the game. Alltså att du investerar någonting i det. Det kan vara att du investerar 5 minuter och lyssnar på vad jag pratar om här. Eller det kan vara att du investerar 100 kronor eller 1000 kronor i en kryptovaluta. Eller att du investerar i en drönare för att du är nyfiken på var den utvecklingen är på väg. Eller att du investerar en helg i att hyra en Volvo med lite självkörande kapacitet för att du vill känna hur funkar det. Alltså skin in the game, att du investerar lite grann av dig själv på något sätt i den här tekniken. För att det blir så mycket lättare för dig att förstå den, och den känns så mycket viktigare och mer relevant då. Den andra saken som du kanske ska ta med dig, det är att ibland kan man faktiskt tjäna pengar på att vara ganska tidigt och hoppa på en teknik. Du kan tjäna karriärsteg på att vara tidigt på och hoppa på en teknik. Men framförallt så kan du tjäna den här goa känslan av att faktiskt, vad ska vi säga, knäcka koden. Att du känner att du förstår någonting. Och jag kan garantera att de som läste min artikel 2011 hörde av sig till mig och vi hade en diskussion, och de idag faktiskt kan betrakta sig som miljonärer om de väljer att sälja sina bitcoins. De håller nog med om att det finns ett värde i att lägga energi och att investera i att fundera på tekniken. Det tycker jag du ska göra också. Det var bara det.